I din arbetsmiljö förekommer flera olika typer av kemiska riskkällor. En kemisk riskkälla är något som kan skada din hälsa eller som kan orsaka en olycka och där orsaken är kemisk. Det kan exempelvis vara en kemisk produkt med faromärkning, en medicinteknisk produkt eller någonting som bildas i samband med arbetet. Kemiska risker utsätts vi för dagligen och där har också utvecklingen gått framåt som tur är inom tandvårdsbranschen och det är väldigt reglerat idag vad vi får använda. Vi har också rätt skyddsutrustning för att kunna använda de sakerna som vi har idag. Och också rummen är utrustade med det vi behöver för att kunna ha de här kemikalierna. Vi omges ju av våra kemikalier som avger gaser. Man kan få det på händerna, det kan skvätta in i ögonen, så riskkällor finns. Och den största utmaningen skulle jag säga är då att försöka få medarbetarna att inse vad är det jag har att handskas med och hur behöver jag göra eller vad ska jag tänka, att vara förberedd, inte stressa för att minska de här riskerna med att det sker en olycka när man hanterar kemikalier. Just kemiska produkter är en stor riskkälla. På en normalstor tandvårdsklinik kan det finnas över 100 sådana. Här har vi brandfarliga produkter, kemikalier och så. Som bland annat handdesinfektioner, etanol, ytdesinfektion, klorhexidin och så. Så allt brandfarligt ligger här egentligen. Här är det jätteviktigt hos oss att allting är skyltat, vart allt ligger liksom. Det finns ju farosymboler, det finns märkning på alla våra kemikalier. Den här är ju framförallt frätande. Den ska man ju vara väldigt försiktig med när man handskas. Nästa är ju framförallt brandfarlig. Den är stark, luktande, kan orsaka irritation. Kompositer, irritation framförallt. Så länge man inte har ljushärdat dem. Man behöver vara försiktig, ha handskar, ha skyddsutrustning när man sätter igång och jobbar. En del kemiska riskkällor bildas dessutom vid själva arbetet. Många patienter har ju amalgam i tänderna och när man borrar bort det så frigörs det ju kvicksilver. Det är också olika typer av plaster som vi använder oss av. När de är härdat tillstånd så brukar det inte vara några problem, men vi använder ju dem i ohärdat tillstånd. Då är det viktigt att tandsköterskan håller salivsugen nära, för det kan ju bildas små partiklar och damm. Våra vinkelstycken spolar ju med vatten samtidigt som den putsar och polerar. Så att man minimerar mängden små partiklar i luften för att det ska bli en så behaglig och riskfri behandling som möjligt. Så det är jätteviktigt att man har en korrekt utbildning, man vet vad det är för risker med att jobba med de här kemikalierna och att man vet hur man hanterar dem efter att de sorteras på rätt sätt och kasseras på rätt sätt. Här har vi miljörummet, ska visa hur det ser ut här inne. Här är det också skyltat överallt och det är jätteviktigt att man kastar in på rätt ställe. För det är olika farliga kemikalier, avfall och stickande, skärande och så vidare. Så ja, här har vi alla farliga kemikalier som sen ska hämtas av ett annat företag. För att arbeta säkert med kemikalier och kemiska riskkällor handlar det exempelvis om att jobba systematiskt med riskbedömningar, regelbundet inventera sina kemikalier, hålla kemikalieförteckningen uppdaterad, ha tydliga rutiner för att kommunicera handhavande när nya produkter köps in och att säkerställa att rätt personlig skyddsutrustning väljs när andra åtgärder inte är tillräckliga. Arbetsgivaren är den som är skyldig att riskbedöma de kemiska riskkällor som finns på kliniken. Vi har en kemikalielista som är för kliniken. På den finns all material som vi har köpt in. Det finns säkerhetsdatablad sparade, det finns riskanalys. Allt hittar man där. Regler ändras och nya produkter tillkommer. Kontinuerlig utbildning är ett måste.
Rätt utbildning är ju jätteviktigt. Man måste ju hålla sig ajour hela tiden. Det kommer nya information, nya rön ständigt. Och där är det väldigt viktigt, skulle jag säga, att ledning och klinikchefer är bra på att informera oss kliniker vad det är som gäller, om det har kommit något nytt. För att oftast, som sagt, så jobbar vi under en tidspress, så man har kanske inte så mycket tid själv att sitta och hålla sig ajour på sådana här saker. Så det är superviktigt. En viss situation och det har hänt någonting, så börjar man gräva i det, så är det ju oftast stress och tidsbrist som är grundorsaken till att man sätter sig själv i en olyckssituation eller sätter sig själv i fara. Så mindset, ta det lugnt. Nästa patient kan vänta några minuter. Man kan ha en konversation med den person som jobbar i receptionen, så kan den personen tala om för patienten att nu är tandläkaren eller teamet är några minuter sena. Man kan utgå ifrån att här och nu, vi i teamet ska klara av denna behandling utan skador och på ett så snällt sätt som möjligt, både för en själv men även för patienten.